14 miljoner människor i Afghanistan lider av hunger och FN befarar att situationen kommer att bli mycket värre framöver. Hos organisationen Hand in Hand har man en dröm om att kunna hjälpa några av de mest utsatta människorna i Afghanistan. Och jag ska dit för att berätta att deras drömprojekt har blivit beviljat av Postkodlotteriet. Häng på! Hejsan, hejsan! Är det okej om jag ansluter till ert möte en liten stund? Vet ni vad? Jag vet ju att ni har en dröm om att genomföra ett projekt som ni kallar The Red Gold. Ni har fått det här drömprojektet beviljat. Så att ni ska kunna genomföra det. Stina, generalsekreterare, kom ska du få den äran och dra checken här. Dra lite försiktigt där då. Ja! Ja! Men vilken lycka, vi kan göra det! Människorna som vi jobbar med i Afghanistan har det ohyggligt svårt. Och vi är ju övertygade om att man inte kan lämna de människor som bor i Afghanistan åt sitt eget öde. Och det här är ett sätt för oss och Postkodlotteriet och alla lottköpare att faktiskt bidra till att de människorna som har det kanske allra svåraste i världen just nu kanske kan få det lite lättare. Ja, det är helt fantastiskt. With your kind support we would be able to uplift thousands of family out of poverty and also more children will go to school and more families will have better food on their tablecloths. I det här projektet så introducerar vi en ny gröda, saffran, i provinsen som heter Balk. Saffran är fantastiskt därför att det ger en mycket högre intäkt. Det finns en stor efterfrågan på saffran. Och saffran är en produkt som funkar väldigt väl i de här områdena i norra Afghanistan där det är väldigt torrt. I förlängningen kommer vi nå ut till ungefär drygt 10 000 människor att ta sig ur fattigdom. Ja, det är fantastiskt. Det är så jävligt. Det här måste vi inte tyda. Och bryta av.